Då börjar det bli dags att sätta igång igen när det vinner på sluttampen, hörni. När Thomas kom förut så frågade han om vi hade haft det bra. Och jag svarade, jag tror det, men låt oss fråga, har vi haft det bra? Ja! Härligt att höra. Hörrni, vi är som sagt var inne på sluttampen och vår lite grann avslutande talare är ju inte ett obekant ansikte. Han har ju tittat på oss hela tiden. Och ett vaktande öga som en partisekreterare ska. Men inte ett obekant ansikte, utan en person som ju många av oss har sett i väldigt många olika sammanhang och nu senast som partisekreterare i Moderaterna. Välkommen Thomas! Tack så mycket för det, Christian, och väldigt härligt att få vara här. Är ljudet okej? Ner lite grann, ja. Vad coola det är. Det kan vara jag också, lite överspeedad. Så kan det vara. Jag har dock förstått att det är jag som just nu står mellan er och er lunch. Är det korrekt? Ja, jag förstår. Jag ska göra mitt bästa med detta. Jag tänkte gå igenom ett antal olika saker som jag tycker kan vara relevanta att gå igenom tillsammans. Och sen ska vi också ha lite tid, tycker jag, där vi kan ha lite diskussion tillsammans också med eventuella frågor och synpunkter som kan finnas. För er som har lyssnat en del på Per Nilsson så har nu givetvis fått en djup genomgång av opinionen, för er som har fått möjlighet att vara det. Jag tänkte ändå börja med att visa några bilder för er som inte har haft möjligheten att lyssna ordentligt på Per. Den här bilden tror jag att Per visar er. Det är ju ungefär vad som just nu då handlar om viktiga sakfrågor. Och varför sitter man som politiskt parti och tittar på vilka frågor tycker väljarna just nu är som viktigast? Jo, för att det är sånt som väldigt mycket påverkar såklart hur opinionen utvecklas. Det påverkar ju också såklart hur det ser ut till exempel i ett valresultat. Det vill säga vilka frågor som dominerar är i grunden väldigt mycket av det som avgör när man sen kommer ner till ett valresultat. Och där känner ni ju till. Moderaterna är ju ett parti som har skaffat sig ett högt förtroende när det gäller ekonomi. Ett högt förtroende när det gäller jobben. Vi har fortfarande ett högt förtroende när det gäller försvaret. När det gäller rättsfrågor. Nu är vi i ett läge där det finns en gul stapel här och den heter då invandring. Och det är klart att det är ju den samhällsfråga just nu som dominerar väldigt mycket. Det är inte underligt. Det är såklart drivet av att vi har en stor samhällsutmaning på detta område. Men det här påverkar såklart också opinionsutvecklingen. Vi har en opinionsutveckling som i princip innebär att det är ju framförallt Sverigedemokraterna som efter valet har haft en stigande trend. Det vi ser nu är ju att den har stannat av. Vi verkar ju låsa oss fast kring vårt valresultat. Något under just nu skulle jag väl säga att vi ligger några, åtminstone en halv procent under det. Socialdemokraterna då som har fallit. Och så här ser det ju ungefär ut. Det här känner ni igen från när ni läser tidningarna. Sverigedemokraterna har höga siffror. S&M står i grunden stilla. På den borgerliga sidan kan ibland vara Anne var lite glad, men i grunden så händer det inte jättemycket i opinionen. Drar man dock ut detta på lite längre sikt, och vilket ju är något mer glädjande, är ju att vi har gått ifrån vad man faktiskt får beskriva som ett ganska nattsvart läge, om det är på det sättet att man gillar detta med borgerligheten och vill att borgerligheten ska kunna regera Sverige. Det vill säga, när vi gick in i den här valrörelsen inför 2014 så var det ju på det sättet att vi gjorde det i ett läge där de rödgröna partierna var på väg mot egen majoritet. Det skulle med stor sannolikhet också få ett ytterligare parti in i Sveriges riksdag i form av Feministiskt initiativ, om vi kommer ihåg dem. Det här läget har ju nu utvecklats på ett mycket positivt sätt. Det vill säga att de rödgröna har ju kraftigt fallit ihop ifrån den här opinionsutvecklingen. Dels bidrog ju allt det vi gjorde i valrörelsen till detta. Vi tryckte tillbaka dem. Vi såg till att hämta upp en hel del. Framförallt Moderaterna gjorde ju en enorm kampanjinsats i förra valrörelsen. Det räckte såklart inte för att kunna vinna valet. Och det tror jag rätt många tyvärr kände rätt tidigt. Men det var rätt viktigt. Vad som sker just nu är ju att det är ju i princip jämnt skägg mellan det rödgröna blocket och mellan det borgerliga.
Vad är det då man ska göra i detta läge? Vad är den uppgift som vi då ska fundera på nu? Om det nu ser ut så här, det är en fråga som dominerar allt. Vi ser ungefär hur opinionsutvecklingen ser ut. Ja, då är det ju att man, dels tror vi, ska försöka påverka detta. Och det är det som är det bästa med alla sådana här staplar och siffror. Det går alltså att påverka det. Dels kan man ju påverka där man har stora utmaningar. Och vi vet var Moderaternas utmaningar ligger. Vi har lågt förtroende i frågor om integration och migration. Det kan vi alltså påverka. Vi kan förändra människors förtroende för oss i de frågorna. Vi har relativt lågt förtroende när det gäller välfärdsfrågor. Det är klart att vi kan försöka bygga på det under den här tiden som är just nu. Sen ska vi såklart se till att vi också driver debatten så småningom till våra riktigt starka frågor. Det är klart att det är ingen hemlighet att det spelar ingen roll hur många gånger man byter ut Moderaternas partisekreterare. Man kommer alltid få svaret att valrörelsen ska handla om ekonomi och jobb. För då kommer det gå bra för Moderaterna. Och så är det ju även fortsatt. Men det vi kan göra, det är ju se till att vi kan addera så att flera frågor ändå kan bidra och inte arbeta emot oss. Och det var ju därför den moderata partistämman som vi hade i Karlstad var så oerhört viktig för oss. Det vill säga, den blev ju för oss att ta nu ett första steg på att utveckla Moderaterna. Och då handlar det både om att utveckla Moderaterna i våra starka frågor, men också att ta några rejäla kliv i frågor där vi tror att vi behöver utveckla oss. Vi valde ju till exempel när det gäller frågan om ekonomi och jobb, så är ju en fråga där Moderaterna, tycker jag personligen, landade lite fel i den förra valrörelsen. Det var alltså ett parti som ju under lång, lång tid har arbetat för den här idén att vi tror på sänkta skatter. Och vi var faktiskt ett parti som gick till val på att faktiskt höja skatten. Och det där tror jag var en stor utmaning för många av de samtal vi hade när vi skulle förklara hur vi ville utveckla Sverige, hur vi ville skapa fler jobb, hur vi ville underlätta för företagande. Här väljer vi nu att göra ett skifte, man kan väl uttrycka det som tillbaka om man vill. Men vi tror ju att det fortsatt är på det sättet att det är för höga skatter. Och i synnerhet för människor som ska ta sitt första jobb. Det vill säga, det måste alltid vara mer lönsamt att gå ifrån bidrag till arbete. Att vi väljer att ta den politiska konflikten. Jag förstår varför vi inte tog den politiska konflikten sist. Det fanns en låg efterfrågan hos väljarna på sänkta skatter. Men här vill vi gå tillbaka till att ställa oss frågan, vad är vår uppgift i svensk politik? Finns det något samhällsproblem här som vi behöver lösa? Tror vi att Sverige mår bättre av att vi höjer skatterna? Magdalena Andersson har aviserat att hon under de kommande åren vill höja skatterna med 150 miljarder. Vad är Moderaternas svar på detta? Sen tror ju vi också att vi behöver ta steg när det gäller att utveckla vägarna in på arbetsmarknaden. Vi tog ett partistämmobeslut som innebär att vi nu ska titta på att reformera LAS. En förändring har vi ju redan presenterat. Den handlar om detta med den första jobbetanställning. Det vill säga att på riktigt erbjuda unga och utrikesfödda en väg in på arbetsmarknaden med en helt egen anställningsform. Det här är att försöka nu underhålla och se till att vi också utvecklar oss i frågor där vi har ett starkt förtroende. För det kan snabbt förändras. Om andra partier skaffar sig bättre svar än Moderaterna på det här området, ja, då kommer vi också tappa förtroende. Här kommer vi att behöva hålla en hög växel. Och vi kommer också att behöva vrida väldigt mycket av den politiska debatten så småningom till att komma in i de här frågorna. För det är ju också här vi har den stora, stora konflikten i svensk politik mellan höger och vänster. En annan viktig kursändring för oss, det handlar ju om det som vi har gjort nu när det gäller integrations- och migrationspolitiken. För oss är det ju ganska uppenbart att här behövde Moderaterna ta fram bättre svar. Nu blev den här partistämman väldigt speciell. Det blev ett väldigt starkt mandat för de politiska förändringar som vi föreslog. Och det kanske den största symbolfrågan blev detta med tillfälliga uppehållstillstånd. Viktigast dock, ska jag väl säga, är ju att vi också fick ett väldigt starkt mandat att faktiskt också gå vidare och säga att det här ska inte bara stanna på Moderaternas broschyrer, utan det här är någonting som vi vill se genomfört också i Sverige. Även om vi just nu sitter i opposition. Det gjorde ju att vi också nu har gjort en första bred överenskommelse när det gäller integration och migration med regeringen.
som såklart innebar att vi kunde göra ganska stora moderata framgångar. Det är klart att det är bra att vi får socialdemokrater. Ni kan ju tänka er hur muntet det var i LO-borgen när S-ledningen ringer och meddelar att nu ska vi utveckla rutavdraget. Och för övrigt så vill vi ha fler yrkesintroduktionsanställningar och det ska inte krävas kollektivavtal. Ja, ni kan ju tänka er, så här, det var inga roliga samtal de hade där. Och sen kan ni väl också tänka er hur det kändes för Miljöpartiets riksdagsgrupp när det meddelas att nu kommer vi alltså att gå fram med tillfällig uppehållstillstånd. Vi kommer införa försörjningskrav vid anhöriginvandring. Vi kommer att se till att ta bort bidrag för de människor som får ett avslag och borde lämna landet. Det är klart att här är det ett antal tydliga moderata framsteg. Men det intressanta är ju egentligen inte just nu de moderata framstegen, utan det är att vi står inför en mycket, mycket stor utmaning nu. Sverige står inför en stor utmaning. Och vi menar ju att det här är bara ett första steg. Vi tror att det är bra att vi har tagit det här steget, men vi tror att det kommer att behöva följas av fler. Och därför innebär det ju att vi just nu gör ju en ganska bred analys och håller ett ganska högt tempo i att nu också fortsätta presentera ytterligare förslag som vi tror kommer att vara helt nödvändiga för att möta den här stora utmaningen. På partistämman gjorde vi även några ytterligare skiften på några områden som jag vill nämna. Nu märktes inte de lika mycket kanske i medierapporteringen. Men välfärdsfrågan har ju länge varit en utmaning för Moderaterna. Och lite orättvist har det varit på det sättet att när vi frågar väljarna varför har ni inte förtroende för Moderaterna i välfärdspolitiken, då kommer ju ofta svaret ner till att man upplever att vi är som allra mest engagerade i att privata välfärdsföretag ska få göra stora vinster. Och det där är ju liksom inte korrekt. Och det vet ju alla som är liksom engagerade i kommuner och landsting. Det är liksom inte det som är vår drivkraft. Vår drivkraft handlar ju om att vi vill att få bli kvalitet. Vi tycker att det ska finnas valfrihet, det ska finnas mångfald. Det är ju liksom den moderata åsikten. Men här har det varit viktigt för oss nu att vi tror att det är rätt viktigt att vi måste skaffa oss ett grundläggande förtroende från väljarna. Som ju handlar om att moderater är engagerade att ha bra välfärd, oavsett om den är offentlig eller om den är privat. Och vi kommer vara stenhårda, oavsett om det är en kommunal eller en privat som missköter sig. Det är hela inställningen från moderaterna. Det är därför vi tagit förslag nu som handlar om att vi vill ha tillståndsplikt till exempel, oavsett om det är offentligt eller privat. Att vi är beredda att gå fram med hårdare sanktioner, mer av insyn. Det vill säga, moderater ska liksom inte backa tillbaka. Om det är någon privat aktör som ibland missköter sig, då är alltså inte det moderata svaret på det att säga och skämmas och säga oj, jag som är för det här med att det ska finnas privata alternativ, nu är det bäst att jag är tyst och hoppas att det här försvinner. Då ska även vi moderater vara upprörda. Och det ska ju också gälla, i alla fall det är en offentlig aktör som missköter sig. I grunden handlar det ju om att vi vill ju ta vara på skattebetalarnas pengar. Vi vill ha mer av kvalitet och välfärd. Ett annat viktigt skifte har ju handlat om hur vi ser på säkerhet i omvärlden. Det är ingen hemlighet att moderater tidigare har varit förespråkare av ett medlemskap till NATO. Men här har vi gjort ett tydligt skifte som handlar om att vi tror alltså att det är bra att moderaterna aktivt driver denna fråga och försöker att förflytta den svenska opinionen. Och varför är det viktigt? Ja, det är ju viktigt eftersom tyvärr så har vi en mycket, mycket mörkare värld just nu. Mycket, mycket mer osäker värld. Och framförallt är det såklart Putin och agerandet från Ryssland som såklart sätter detta i en särskild kontext för Sverige. Men oerhört viktigt är att Moderaterna nu tydligt driver frågan om att stärka den svenska försvarsförmågan. Att vi ska ha en färdplan mot ett NATO-medlemskap och driver den frågan vidare. Någonting annat som också har varit väldigt viktigt för oss är ju att vi måste också visa att vi är beredda att öppna upp oss för de väljare som står där och funderar på är det Socialdemokraterna eller är det Moderaterna som är partiet som ser den verklighet jag befinner mig i. En del av detta har ofta handlat om kvinnor. Kvinnor mitt i livet som har män som röstar på Moderaterna men som själva går och röstar på Socialdemokraterna. Det här har vi försökt att möta med verklighetsprojekt, att sitta ner i samtal. Allt för att försöka vinna denna väljargrupp. Och vi har haft stora utmaningar att göra det. Dels, en del av det har handlat om den här välfärdssynen. Men väldigt mycket har också handlat om att man vill att Moderaterna ska se mer av livspusselutmaningar. Jämställdhetsutmaningar.
Där har vi tagit några förslag nu som handlar om att förstärka jämställdhetsbonusen. Titta på detta med vabben. Tagit beslutet om att vi ska ha en allmän förskola från 2 års ålder. Ett antal förslag för att försöka också öppna upp och se att Moderaterna är ett parti som vill underlätta mycket i det livspussel som många familjer möter. Brottsfrågan, lika där. Viktigt att fortsätta såklart med att utveckla vår politik. Att också se nya samhällsproblem och vara beredda att ta i dem. En mycket, mycket svår fråga handlar såklart om tiggeriet. Ingen tvekar om att detta är utsatta människor. Lösningen för människorna handlar såklart om att framförallt Rumänien och Bulgarien behöver ta ett ordentligt ansvar för sina medborgare. Men vi måste också ställa oss frågan, hur ska vi hantera situationen i Sverige med ett allt mer utbrett tiggeri? Och dessutom att vi får stora ordningsproblem med detta med bosättningar och även kåkstäder får man ju närmast beskriva det som. Här fattade ju stämman beslut som innebär att vi nu vill ge kommunerna ordentliga verktyg att kunna förbjuda tiggeri på vissa platser. Men också att vi måste se till att upprätthålla lag och ordning i Sverige. Och det här är såklart tuffa frågor. Det är inte så oerhört svart och vitt som det såklart blir i debatten. Men jag tror det är viktigt att Moderaterna finns med i den här diskussionen och att vi vågar vara tydliga. Så sammantaget är jag väldigt glad för den här stämman. Jag tycker det blev en stämma där vi på riktigt diskuterade politik med varandra. Och det kommer vi att behöva göra väldigt mycket mer av på alla politiska nivåer i vårt parti. Om det är som så att vi vill vara relevanta utifrån de samhällsutmaningar som Sverige står inför. Vi har ju också gått ut, som ni, jag hoppas att ni känner till, i en höstkampanj. Och det här är ju en höstkampanj som skiljer sig ganska mycket kring hur Moderaterna tidigare har kommunicerat med väljarna. Vi har ju haft ett något mer positivt anslag. Ofta väldigt glada moderater på bilderna. Glada moderater som handlar om hur vi vill utveckla Sverige. Vi väljer i den här kampanjen att säga att vi tycker att Sverige är på väg åt fel håll. Och det är en ganska tråkigt budskap kan man tycka. Det man då kan veta är att ungefär nu 63% av svenska folket tycker att Sverige är på väg åt fel håll. Det vill säga det här är samhällskänslan just nu hos väldigt många av de människor som vi möter. Och vi tror att det är rätt viktigt att försöka nu inleda en dialog med de som känner att det är någonting som inte är på väg åt rätt håll. Och att börja inleda en dialog kring några av de moderata förslag som vi tror skulle vara bra för att vända detta bättre. Moderater kommer ju alltid vara liksom framtidsoptimister. Vi tror ju i grunden på att det går att göra saker bättre. Så är det ju. Och vi gillar egentligen inte detta med att för mycket svartmåla och titta tillbaka. Men det är väldigt viktigt i vår kommunikation och jag tycker jag kände det väldigt tydligt i våra senaste kampanjer att vi inte har haft en tonträff i kommunikationen med väljarna. Och här får vi se nu hur den här kampanjen har fungerat när vi ska utvärdera den i efterhand. Men vilka är då de här väljarna som vi behöver vinna? För det är ingen tvekan om att det är Moderaterna som behöver vara det parti som behöver göra det stora, stora draget av väljare om det är som så att borgerligheten ska växa. Och då tänkte jag presentera 4 personer för er som jag tänkte gå igenom. Och några av er kan ha sett de här tidigare. Då kan jag bara lugna er med att jag har sett dem 3 gånger än er. Jag sover nästan med de här personerna, om jag får utveckla det så. Det är en stor utmaning för oss att nå de här, men det är fullt möjligt. Det här är då nedbrytningar som vi har gjort där vi försöker identifiera vilka väljare är det som kan tänka sig att rösta på Moderaterna men som idag inte gör det. De som idag när de blir uppringda säger svarar ett annat parti. De svarar Socialdemokraterna, de svarar Miljöpartiet eller de svarar Sverigedemokraterna. Och ni kan notera nu att de här 4 väljargrupperna alltså då inte innehåller något annat borgerligt parti. Det är klart. Jag skulle kunna visa upp 4 väljare från de andra borgerliga partierna också. Och de är väldigt enkla för oss att vinna. Men det är alltså inte Moderaternas uppgift. Men för att vara lite raljant och utan att ni citerar mig för mycket så har de andra borgerliga partierna en idé som handlar om att växa sig starka på Moderaterna. Och det är helt okej utifrån det opinionsläge som många av de partierna möter. Men Moderaterna kan inte ha som idé att vi ska bli lyckliga över att trycka upp Moderaterna till 26% utan att det bidrar till att vi höjer antalet väljare till svensk borgerlighet.
Och det här tror jag är rätt viktigt för oss som moderater att fundera på. För det är väldigt lätt ibland att man känner att man vill ta den här enkla väljaren som är så oerhört nära att kunna rösta på Moderaterna. Men vi måste bestämma oss för att det är andra väljare som vi nu lär försöka att sänka tröskeln för att de ska kunna komma hem till oss. De här fyra väljarna då, och det här är alltså inte riktiga personer, det är bara att säga det, men nästan. Hans-Olof Lindgren. Vem är Hans-Olof? Det här är någon stereotyp. Han bor då i Boden. Han finns ändå, ska jag säga, i era valkretsar och i era förbund, tror mig. Han är då 57 år. Han bor med sin fru Ulla i ett radhusområde. Han har 2 barn. Han är chef, han har 14 anställda, han trivs väldigt bra. Han gillar detta med friluftsliv, han tycker om att jaga. Han ser mycket på TV. Hans-Olof är en sån person som slår på Aktuellt klockan 21.00 varje dag. Det tycker jag om. Det gör alltså att det går att kommunicera med Hans-Olof när vi så att säga är med i Aktuellt. Vilket är väldigt bra. Hans-Olof då, han röstar på Socialdemokraterna. Han tycker egentligen att Stefan Löfven är en rätt rimlig politiker. Han är faktiskt en sån som när man ställer frågor kring liksom, vad tycker om Stefan Löfven och du ser att några ändå svarar positivt. Finns ju några sådana. Så gör Hans-Olof det. Men Hans-Olof, och han är inte heller jätteförtjust i breda skattesänkningar. Det är inte det som får Hans-Olof att springa till Moderaterna. Men Hans-Olof har röstat på Moderaterna. Han röstade troligtvis på Moderaterna 2010. Det var när Mona Sahlin sa så här: jag tänker bilda regering och jag tänker göra det med Miljöpartiet och Vänsterpartiet. Det gillar inte Hans-Olof. Han gillar absolut inte Miljöpartiet. Han gillar absolut inte heller Vänsterpartiet. Han tycker det är bra med kärnkraft. Han tycker det är bra med ordning och reda i offentliga finanser. Han tycker det är bra med ordning och reda i flyktingpolitiken. Det vill säga, Hans-Olof kan tänka sig Moderaterna och borgerligheten för att vi är stabila, regeringsdugliga. Det är därför det är viktigt för oss att inte spela bort sådana här saker som ekonomi och säga att ja, men nu kör vi på lite grann. Vi presenterar ännu mer skattesänkningar, kanske inte fullt ut finansierade. Det kommer ändå skapa så mycket jobb och det där löser sig sen. Det vore väldigt dåligt, i alla fall vi vill försöka få Hans-Olof att komma till oss. Det finns väldigt många Hans-Olof i Sverige. Så är det. Det är därför bland annat som Socialdemokraterna är hyfsat stora. Men det här är en stor, stor möjlighet för oss. Att när man kommer till nästa val, Hans-Olof får ställa sig frågan: vill jag ge Åsa Romson fortsatt förtroende? Varje gång vi pratar lite jakt med Hans-Olof händer det saker. Om det är på det sättet att borgerligheten upplevs då för stabilitet, ordning och reda, då är han öppen för att kunna rösta på oss och i sådana fall på Moderaterna. Nästa då, Bahar Pahlavi. Hon bor i Jönköping, bor i en bostadsrätt, hon har 2 barn. Hon arbetar då deltid som socialsekreterare. Det här är då den väljargrupp som just nu har kommit till Moderaterna efter valet. Kvinnor mitt i livet. I synnerhet faktiskt också utrikesfödda som arbetar i offentlig sektor. Det är de som just nu öppnar upp sig väldigt mycket för Moderaterna. Väldigt intressant. Man behöver inte vara utrikesfödd, ska jag säga, för att tillhöra den här gruppen. Det finns väldigt många Bahar. Och det är klart att det här är väldigt viktigt. Vi vill absolut se till att vinna Bahar. Bahar tycker det är rimligt att det ska löna sig att jobba. Hon tycker det är ganska bra att Moderaterna tycker att det ska bli sänkt skatt på små inkomster. Hon skulle gärna få lite bättre ekonomi själv. Hon är lite orolig av vad Moderaterna vill göra med välfärden. Det vill säga att hon vill höra trygga budskap från Moderaterna när det gäller välfärden. Så att hon inte blir skrämd i att överväga Moderaterna. Hon hör just nu väldigt lite som lockar henne när hon lyssnar på Stefan Löfven. Han talar inte till henne överhuvudtaget. När han talar om saker som liksom jobbagendan eller när han talar om industrikansler och de här sakerna, så talar han ju lite mer till Hans-Olof. Han talar överhuvudtaget inte med Bahar. Kontrasten såklart mellan Stefan Löfven och Anna Kinberg Batra är ju en fördel för oss i det här fallet också. Det är klart att det har alltid funnits en tröskel för väldigt många kvinnor, det får man säga. Och det är klart att väljarna går inte att rösta på kön, det vore fruktansvärt om det vore så. Men det är klart att här finns det en fördel för oss.
varje gång man upplever att Moderaterna har lite mer koll på hur vardagspusslet kan se ut, så är det en stor, stor fördel i att man ska känna att vi är ett parti. Bahar är ju vi aktivt söka upp och prata med. Vi har för lite av Bahar i vårt eget parti. Och vi måste alltså fortsätta söka upp henne, prata med henne, visa att vi inte är onda människor, utan vi är bra människor som vill göra bra saker för Sverige och bra saker för hennes liv. Och henne har vi stora möjligheter. Mycket av liksom det stora slaget mellan höger och vänster, och mer korrekt mellan M och S, står om den här väljargruppen. Vore jag Socialdemokraterna nu skulle jag vara väldigt, väldigt bekymrad över att den här väljargruppen nu rör sig till Moderaterna. Den tredje väljargruppen då som överväger Moderaterna, och man kan bli tveksam kring hur det går till, men det är faktiskt på det sättet. Det här är då Isabel Gellert, hon är 24 år, hon är född i Täby. Hon bor i andra hand just nu. Hon är då engagerad i studentkåren. Hon har också startat en bokcirkel där man går igenom feministiska klassiker. Hon gillar hållbarhet, klimatfrågorna. Isabel röstade, om hon hade haft möjlighet att göra det, på Moderaterna 2006. Varför röstade hon på Moderaterna 2006? Jo, hon kände att det var mer modernitet i Moderaterna. Det var fräscht, det var framåt, det var progressivt. 2010 slutade hon, om man hade haft möjligheten. 2014 var vi helt död för henne. Existerade inte. Det är svårt för oss att nå henne, men också fullt möjligt. Om det är som så att bilden av Moderaterna är modernitet, mer av framtid, om bildsättningen av Stefan Löfven och de andra är bakåt, då är Isabel öppen för oss. Hon har inget problem med att man kan jobba, tjäna pengar, starta och driva företag. Det tycker hon är strålande, det ska man göra. Men hon vill såklart höra Moderaterna tala lite mer om miljö, hållbarhetsfrågor, hur vi ska se till att möta klimatutmaningen. Det är klart att här har vi en utmaning. Det är inte alltid som så att Isabel och till exempel Hans Olof är helt överens. Så är det. Det är inte till Isabel vi sätter flygbladet och Moderaterna kommer alltid vilja sänka bensinskatten. Det ska jag säga det. Så är det. Och det här är en utmaning för oss. Men det finns möjligheter för oss att nå Isabel, och vi ska tänka på det mycket i vår utveckling och vårt arbete. För det är inte något så att det är givet att hon är hos Miljöpartiet. Just nu känner hon sig väldigt tveksam till. Är det rätt att rösta på Miljöpartiet och få hela det här Stefan Löfven liksom konservativa tråkiga? Och det blev ju inte så fräscht heller med Gustav Fridolin, va? Det kändes väldigt bra. Känns inte riktigt lika bra längre. Fjärde då, Lennart. Och Lennart pratar vi mycket om. Lennart har röstat Moderaterna tidigare. Röstade Sverigedemokraterna 2014. Lennart är pensionär. Han har tidigare jobbat på Volvo. Han har två barn. En som bor i Göteborg och en dotter som är i Melbourne i Australien. Han har bra ekonomi. Lennart har lämnat Moderaterna för att han är arg på oss. Och han är arg på oss i invandringsfrågan. Han upplevde det, rätt eller fel, som att Moderaterna var Miljöpartiet i invandringsfrågan. Det har gjort att Lennart har dragit. Och det gör att Lennart fortfarande är lite arg på oss. Till och med när vi träffar Lennart och pratar med honom så är det svårt att få till detta. Jag överdriver lite nu som ni förstår. Men Lennart vill gärna rösta på Moderaterna. Lennart är den här som, det är det här som är intressant med Sverigedemokraternas siffror. Normalt brukar man alltså ha fler som liksom sympatiserar med politiska partier än som faktiskt vill rösta på dem. Det är liksom så här, när man har riktigt usla opinionssiffror, då åker man upp och visar de siffrorna istället. Men titta hur många som egentligen vill rösta på oss. Så när jag kommer med sådana bilder, då förstår ni att det är illa. Jag har inga sådana bilder just nu. Men Lennart då, han är den här som säger så här när man ringer upp honom. Ja, jag skulle rösta på Sverigedemokraterna om det vore val idag. Men jag sympatiserar inte med Sverigedemokraterna. Det vill säga att det finns en stor, stor möjlighet för oss och även för andra partier, ska jag säga, att kunna attrahera Lennart. Hur ska man då attrahera Lennart? För det här kommer till det riktigt, riktigt jobbiga. Ja, men nu har ju Moderaterna tagit massor med beslut här. Vi har ju liksom flyttat oss lite grann i integration och migration. Och vi är ju inte Miljöpartiet nu. Nu borde ju bara Lennart komma till Moderaterna. Det fungerar alltså inte riktigt så. Förmodligen är det som så att Lennart nästa gång han går till val fortfarande kommer tycka att Sverigedemokraterna har en bättre invandringspolitik än Moderaterna. Men
om man tycker att Moderaterna har en bättre invandringspolitik än Miljöpartiet. Då har vi en möjlighet att Lennart, när han väl ska rösta, kommer rösta på Moderaterna. För Lennart, han gillar nämligen ordning och reda i ekonomin. Han blir glad när vi säger sänkt skatt. När vi säger att det är viktigt att det är företagen som bygger Sverige. 4 av 5 jobb skapas i de små företagarna. När vi säger att vi vill ha skärpta straff. Varje gång vi förklarar för Lennart att Moderaterna står för ett NATO-medlemskap. Sverigedemokraterna är emot ett NATO-medlemskap. Sverigedemokraterna vill höja bidrag. Varje gång det blir tydligt för Lennart att också när det gäller invandringsfrågan, att vad Sverigedemokraterna vill göra i invandringsfrågan är så att lämna EU. Lennart vill inte lämna EU. Här finns det en möjlighet för oss att vi ska försöka tydliggöra för detta för honom. Men det som till slut tror vi kommer att avgöra att Lennart kommer tillbaka till oss, det är när regeringsfrågan ställs på sin spets. Det är din röst som avgör om det är som så att det är den här regeringen med Åsa Romson som får fortsätta. Eller om det istället blir en borgerlig regering. Är det väldigt, väldigt tydligt om man tar den stora jämförelsen som är med Storbritannien, där våra partivänner Tories gjorde ett fantastiskt val och fick egen majoritet. De satt ju med i princip samma utmaning som vi hade. Ett UKIP-parti som det heter där, som växer och växer på missnöje. Jag menar, det här är ett parti som alltid varit emot invandring, förklart. Var de alltid varit, om det är 5 personer eller 1000, spelar liksom ingen roll för det. De har liksom den idén. Och där försökte ju Tories också med detta liksom så här, göra förflyttningar, få de här väljarna att komma. Men de här väljarna kom inte. Förrän så blev det väldigt tydligt. Antingen så får du en Labour-regering eller så får du en tydlig Tory-regering. Och i det läget så kan man attrahera de här väljarna. Jag mötte ju väldigt många väljare när jag knackade dörr 2014 som sa så här: "Hå! Jag har röstat på er, det ska du veta. Men nu blir det Sverigedemokraterna, det ska du klart för er." Mm-hmm. Och så sa jag så här: "Men det är ju inte bra liksom. Då kan du ju få med Stefan Löfven som statsminister kanske", man svarade. Och då sa han: "Nej, nej, nej, men det vill jag inte ha. Men jag vill göra den här markeringen mot er." Många av de här blev ju liksom paff när de insåg att deras röst faktiskt innebar att det blev en rödgrön regering. Det här kommer såklart att vara väldigt mycket tydligare när vi möter de här väljarna i nästa val. Och förhoppningsvis har vi också ett antal bättre svar. Det här är då 4 väljargrupper som vi jobbar mycket från nu såklart för att analysera. Och det är klart att man ska inte låta taktiserande ta över allt. Men jag tror att det är viktigt att vi funderar över en del i vårt politiska utvecklingsarbete. Vilka väljare är det som vi ska försöka att vinna? Det är väldigt lätt som politiskt parti att man vänder sig inåt. Och så pratar vi med varandra. Och så kommer vi fram till jättebra saker som vi själva tycker är självklara. Men så blir vi inte heller större. Det är väldigt viktigt att ibland utmana oss själva och ställa oss frågan: vad är viktigt om vi har ambitionen att bli större än de människor som vi träffar när vi träffas internt i vårt parti? Den sista bilden jag tänkte visa för er, det är vad som också just nu är väldigt aktuellt. Och de här sakerna upplever jag påverkar varandra i väldigt stor utsträckning. Det första är då såklart detta med politikutveckling. Det är alltså inte på det sättet att Moderaterna är klara nu för att vi har haft en partistämma och tagit över 300 beslut. Nu har liksom bara den här resan börjat. Kan vi nu etablera en kultur i vårt parti som handlar om att vi alltså klarar av att vi ibland till och med kan ha lite olika åsikt utan att vi slår ihjäl varandra? Ha lite respekt för det. Att vi kan skapa ett klimat där vi tar vara på att människor kommer med politiska idéer. Allting kommer inte bli moderatpolitik, så kan det vara. Vi måste ordna processer för detta, vi måste hitta majoritetslinjer för det och så vidare. Men jag tror det är väldigt viktigt att fortsätta ett klimat som handlar om politikutveckling. Det var i grunden det som lade hela grunden till Nya Moderaternas framgång. Det är liksom inte något skifte i partilogg eller yta som var framgången. Utan framgången var ju ett gediget utveckling med det politiska innehållet. Det politiska innehållet som kommer att avgöra hur det går för Moderaterna på alla politiska nivåer. Då är det väldigt viktigt att vi fortsätter detta. Det som också är väldigt aktuellt just nu är ju då såklart flyktingkrisen. Det är ingen tvekan om att vi just här och nu behöver hantera den. Det spelar ingen roll om jag har staplar som visar att, men det där är ju inte favoritfrågan om det ska gå bra för Moderaterna. Verkligheten är här nu.
Det innebär att vi måste alltså hantera den frågan. Och det betyder att vi arbetar ganska mycket just nu med vad man får beskriva som politikutveckling. Akut hantering som vi kommer att behöva att göra i närtid och troligtvis tillsammans med regeringen på ett eller annat sätt. Det tredje som också händer just nu som ni märker, det är då regeringsfrågan. Och regeringsfrågan är genuint sammankopplad, tror jag, i närtid med flyktingkrisen. Och detta med regeringsfrågan är också viktigt med politikutvecklingen. Det är ju på det sättet att ska man sätta sig i regering så måste man alltså också ha någonting att genomföra. Oerhört viktig lärdom. Vi hade behövt haft mer av politiskt innehåll och mer av reformer mellan 2010 och 2014 för att visa att vi var vitala, att vi ville saker framåt. Men hela regeringsfrågan är just nu såklart på sin spets. Det vill säga, kommer den här regeringen att överleva den närmaste tiden? Det vet inte jag. Det vet nog kanske inte de heller, ska jag säga. Så det gör såklart att regeringsfrågan ligger på bordet. Vi har hela frågan kring budgetbehandlingen som är i riksdagen i höst. Vi har hela agerandet kring hur vi anser att Sverige ska regeras på sikt. Alla de här frågorna är just nu uppe på bordet. Det skapar såklart möjligheter i det här klimatet för Moderaterna. Men också mycket, mycket tydliga utmaningar. En fråga som vi såklart ställer oss i det här klimatet är ju: vilka anser vi har bäst förmåga att leda Sverige och på vilket sätt i denna kris? Och jag tror att den närmaste tiden så kommer ju både Alliansen och vi att komma med ett antal besked kring hur vi menar att vi ska ta ansvar i den här mycket, mycket svåra situationen. För vi tror att den situation vi är i nu, den är på sikt inte hållbar. Det vill säga, Moderaterna kommer att behöva ta ett tydligt ansvar eller åtminstone redovisa en plan för detta. Och vi tror att det är väldigt viktigt att vi ska fortsätta göra det med Alliansen. Alliansen tror vi är helt central för oss för att vi ska fortsätta se till att också skapa en möjlighet att kunna genomföra liberala, konservativa förmedlingar också, reformer för Sverige. För så är det ju. Det är ju inget problem för Moderaterna att i någon mening ta en regeringsmakt. Vi kan bilda en bred samlingsregering. Och ingenting ska uteslutas i detta läge. Men på sikt så är det oerhört viktigt för oss att göra det jag pratade om tidigare. Det vill säga politikutvecklingen, fortsätta att vinna fler väljare till svensk borgerlighet. För det är bara det som kommer att liksom göra det möjligt för oss att också kunna genomföra politiskt innehåll som vi tycker är bra. Det är det man ska komma ihåg. Och det här tror jag är en rätt viktig lärdom. Så jag tänkte stanna där. Jag tycker att vi har en mycket, mycket intressant tid i vårt parti nu. Vi har tagit liksom ett mycket viktigt steg vidare. Jag tror att vi har en spännande resa framför oss. Och jag tror att slutet på den här resan, det kommer innebära att Moderaterna kommer att komma tillbaka starkare. Tack så mycket. Tack så mycket, Thomas. Jag vet inte om vi har kanske lite utrymme för om det är någon som har någon fråga, tänker jag. Ni har varit så frågvisa förut under helgen, så det finns säkert någon som har någon fråga nu också. Magnus, kan vi börja med? Vi fick ett väldigt intressant svar igår på frågan när regeringens hantering av flyktingkrisen trycker in systemet ända in i väggen för det inte finns några alternativ kvar. Och det är att ute i kommunerna och landstinget, när det inte finns en annan lösning, det går inte att följa regelverken, så ska vi vara stolta när vi bryter mot lagen. Och det är anarki. Och anarki är väldigt tacksam, för att göra vad som helst. Om vi har en kommun där det inte går att bedriva skolverksamhet i tillräckligt längre, en socialdemokrat kan ju lösa problemet genom att säga att all utbildning ska vara lika dålig, vi ignorerar specialutbildningar och sådär, de barnen får gå under, men alla får lika. En sverigedemokrat kan dela in barnen i svenskar, bra undervisning, invandrare och resten. Vad gör en moderat politiker i den desperata situationen? Det är 2018 är ljusår bort. Nu bryter vi mot regelverk. Vi improviserar. Det kommer att få uppmärksamhet. Det måste finnas något ideologiskt riktning här. Några principer att följa. Jag har några tankar om vad som skulle kunna passa för moderater
Men dina tankar är ju mycket intressantare. Hur gör vi bryter mot lagen och är stolta över det? Ja, det var en retorisk fråga för att säga. Det är klart att, jag menar, som moderater så gillar vi väl aldrig när man bryter mot lagen. Man får bara börja säga det självklara. Ja, men så här är det ju. Vi är ju inne i ett extremt läge just nu. Så är det. Och jag tror att vi kommer inom loppet av veckor eller ett antal månader så kommer vi ju att vara i ett läge där det kommer att vidtas rätt kraftfulla åtgärder. Det är ju inget tvekan om att det är där vi står nu. Jag tycker som moderat, det enda man kan göra nu, och jag pratar ganska mycket med många moderata kommunpolitiker just nu i dessa dagar. Dels är det ju bara att säga det uppenbara, det vill säga just nu måste vi också slå larm över hur verkligheten ser ut. Är det så just nu att man upplever att man inte klarar detta, då lämnar jag alltså tala om detta. Hur ska man då agera med alla de som är här just nu? Jag köper ju inte riktigt det där med att man ska försöka driva någon linje som innebär att det ska bli lika dåligt för alla. Det är klart att vi moderater köper inte det. Men det finns ju inga glasklara liksom svar i den här situationen nu. Utan man får ju hantera det efter bästa förmåga och vilka lokala förutsättningar som finns. Det är ju det enda man kan göra just nu. Och det görs enorma insatser just nu från många kommuner. Och framförallt många moderata kommuner som just nu tar ett väldigt stort ansvar i den här mycket allvarliga situationen. Men det här är ju på sikt inte hållbart. Det är det vi försöker säga nu, och sen får vi återkomma till vad det kommer att innebära. Men det kommer att hända mer på det här området. Jag undrar, vad ska vi göra när SD snor våra medlemmar? Har du någon bra recept mot det? Jag tror väl så här. Jag tycker nog... Det finns... Ja, så här. Det bästa sättet att se till att Moderaterna är relevanta, det är att vi ser till att utveckla vår politik. Så att man upplever att Moderaterna har svar. Det är ju det absolut bästa såklart. Och det är ju på så sätt vi ser till att medlemmar vill vara i partiet. Det är så vi ser till så att människor kommer in i partiet och vill vara aktiva. Jag tycker ju personligen att Sverigedemokraterna, jag menar, det är rätt intressant med Sverigedemokraterna, om jag bara lite kort får säga det. Det här är alltså ett politiskt parti som jag i 20 år har sagt det här. Det är för mycket invandring till Sverige och den här situationen är ohållbar och Sverige håller på att gå under. De har alltså haft det budskapet i 20 år och det har liksom inte spelat någon roll hur verkligheten ser ut. Nu har vi en verklighet där vi faktiskt har en situation där situationen börjar bli ohållbar. Och där vi just nu ser hur politiska partier presenterar åtgärder. Och just nu står Sverigedemokraterna väldigt handfallna inför den här situationen. Alltså det vill säga, de vet inte riktigt hur de ska hantera det här nu när andra politiska partier presenterar politiska förslag. Vi får väl se lite grann hur Sverigedemokraterna kommer utvecklas framåt. Än så länge har de inte presenterat några nya politiska förslag med anledning av den här krisen, utan det enda de har sagt nu är att de ska sluta arbeta i Sveriges riksdag, så ska de stå kampanja, har jag förstått det som, och dela ut flygblad. Jag tror att vi moderater ska hålla fokus på oss själva just nu i detta. Utveckla vår politik, seriöst försöka presentera våra politiska förslag. Det tror jag är vägen framåt. Sen kan det vara en och annan som tycker att Sverigedemokraterna har ett bättre svar. Det måste vara. Fredrik? Mm. Tack så mycket. Fredrik Sjöström från Linköping. Två reflektioner från ditt föredrag. Det första är de här fyra olika väljargrupperna som du är ute efter. Jag ser ju inget problem av att vi kan mycket väl vinna en av de här väljargrupperna utan något större problem. Tricket är ju att vinna alla fyra. För de har väldigt, i sin tur väldigt mycket olika åsikter. Det skulle vara intressant att höra dig problematisera lite grann kring det. Hur får vi liksom alla de här fyra? Och sen är det ju så att vi är ju fyra allianspartier. Och jag kan ju tänka mig att det är inte bara vi som är kanske intresserade av Lennart. Även KD kan vara intresserad av Lennart. Och Centern kanske är lite mer intresserad av Cecilia eller någonting sånt där. Så förs det några sådana liksom resonemang mellan dina kollegor? Absolut. Jo, men så är det, va? Alltså, jag skulle säga så här. Det viktigaste, jag kommer fortsätta över att vi ska fortfarande ha ögonen på alla fyra. För annars tror jag att det blir för tydlig profil på vårt parti och fel håll annars. Det viktigaste för oss, och det handlar ju om volym här. Vi ska vinna Bahar, det måste vi göra. Och vi måste se till så några Lennart kommer tillbaka. Det kommer att vara helt centralt för att det ska bli bra för oss.
Kommer, men hur ska vi då se till, för det, anledningen är att Hans-Olof är svår för oss, va? Det är liksom det här med skattesänkningarna är en utmaning för oss med att nå Hans-Olof. Isabelle beror ju på lite grann hur hon upplever oss i ett antal miljöfrågor såklart. Men då kommer man ner till frågan om borgerligheten. Och då är det ju så här, det är ju väldigt många som tycker att det är upprörande nu att ibland landar vi på olika åsikter i sakfrågor. Och man kan se tydlig profilering kanske från något borgerligt parti mot en viss väljargrupp. Och då kan man tycka, oh, gud vad hemskt, då borde ni inte bara kompromissa er ihop och ni borde aldrig säga saker där ni är osams med varandra. Det är alltså på det sättet att borgerligheten i valet 2014 gjorde ett riktigt dåligt val. Normala fall så är det ju som så att när det går dåligt för Moderaterna så går det bra åtminstone för Folkpartiet. Det här valet gick alla fyra borgerliga partier tillbaka. Då är alltså inte vårt problem att liksom diskutera hur vi ska skyffla väljare mellan oss. Utan då är det hur vi ska bredda borgerligheten. Då kan man tänka sig så här, är det ett problem nu att vi har Centerpartiet som kanske lite mer tydligt ska jag säga. Kanske kör en lite mer liberal inriktning med att få deklarera det i liksom migrationsfrågan. Det är klart att det inte är det. Det är väl väldigt bra i alla fall borgerligheten och genom Centerpartiet kan fånga upp en del av detta. Och det är klart att det är bra om vi kan fånga upp en del annat. Det är klart att det är på det sättet. Det kommer i sig att skapa bättre förutsättningar för borgerligheten att bli större. Sen är det såklart så här, och det ska man inte sticka under stolen med. Det är klart att detta kommer att leda till kompromisser, politiska utmaningar. Men jag tycker inte att man ska bli så stressad över att de fyra borgerliga partierna spretar lite grann. För jag tror att vi kommer att behöva det faktiskt. För att vi också ska bli vitala och ha mer att komma med när vi ses vid bordet. Och också ska förhandla ihop vår politik. Mm. Annika. Tack. Jättebra fråga, Fredrik. Och det som du säger, Thomas, vi måste bredda vår politik, inte anpassa det till andra. Och en sån som vi sa, som du tyckte var lite svår där, så är det ju Isabelle. Mm. Isabelle står mycket närmare oss än vad vi kanske tror många gånger. Ni fnissade lite grann här när ni sa att du hade läst senaste feministisk politik. Ja, varför fnissar vi? Har vi funderat på det? Jo, därför att den här diskussionen, hon identifierar sig som ung kvinna, vi har Anna. Men hela den här diskussionen om jämställdhet, om feminism, som egentligen genomsyrar alla våra politikområden, den är ju kapad av vänstern. Den ska vi ta tillbaka. För det var ju faktiskt vi som initierade den en gång i tiden för 100 år sedan, ganska precis. Och hon är intresserad av vår miljöpolitik också. Men vi har tappat den lite grann längs vägen. Den behöver vi utveckla. Och vi alla är inte liksom i vårt parti kanske barkramar, utan det finns en andra också. Den politiken måste vi bredda. Och de är många, och de är unga framförallt. Och de är många kvinnor. Då har vi många röster. Ja, och vill man titta på bra miljö- och klimatpolitik så är det rätt många politiker som jag ser här inne som jobbar mycket med den frågan. Växjö är en sån och Linköping en annan. Varsågod. Jag tänkte bara haka på det Annika säger. När det gäller Isabelle så måste vi ändra svaret. Vi tar två saker på ditt mörkning. Inte för kärnkraft. Vi är för en säker energiförsörjning, eller hur? Det är det vi ska prata om. Inte för att sänka bensinskatten, för att hela Sverige ska leva, det är det vi ska prata om. Sen på längre sikt kan vi hitta nya transportmedel och nya energiformer. Men det vi är ute efter är ju inte att bevara kärnkraft och att fortsätta använda fossila bränslen. Byter vi bara storyn så kan vi dela samma sak, men vi fångar upp dem här. Ja, men det, och det tror jag är väldigt klokt, och det är ju exakt så vi ska försöka möta Isabelle när vi har samtalet med. Absolut. Ja, är det någon mer som vill passa på nu? Om inte, så bra. Varsågod. Liten fråga angående polisen och det jag tänker kommendera. Det är en liten som Karlstad där jag bor, hör man ju väldigt mycket om att närpolis och sånt flyttas in i formaterna nu. Vi gjorde ju som så att vi på partistämman då fattade beslut om att vi tycker då att vi vill ha ytterligare 1000 poliser i Sverige. Och det är ju för att vi behöver också möta en ökad otrygghet. Och det intressanta här är ju för de som kan rättsfrågorna så kan ju någon påpeka, men vi har ju jättefina rapporter här som visar att
tryggheten ökar i samhället och statistik på detta. Och det är ju sant på vissa nivåer. Men vi har också ett väldigt delat Sverige där ibland otryggheten är väldigt, väldigt stor. Vi har till exempel, förutom bara den här kopplingen med närpolisen, vi har alltså 55 stycken områden i Sverige där polisen i praktiken har lämnat över makten till den lokala maffian. Till kriminella nätverk som har kontroll över det samhället. När ambulanspersonal och för den delen brandkåren behöver polisbeskydd när man ska åka in i områdena. Där de boende själva känner, var är samhället som skyddar mig i detta? Det är alltså en helt orimlig utveckling. Och då lär man ju fundera på hur ska man då möta detta? Ja, då säger vänstern att vi ska etablera fritidsgårdar. Det är alltså inte lösningen. Utan lösningen är alltså att stå upp för lag och ordning. Och se till att de boende har den trygghet som de förtjänar. Till exempel. Så här är det ju liksom viktigt att vi måste också se en del av verkligheten som har vuxit. Och även under vår tid. Varsågod. Jag skulle vilja fråga om Moderaterna, om vi har en beredskap för en regeringskris. Svaret är ju... Just med tanke på vad du sa i en tidningsartikel här, att Vänsterpartiet måste hålla sig ihop med regeringen. Och det har ju fått näringslivet att reagera. Kraftigt. Svaret, det korta svaret är ja. Vi har beredskap för det. Det var lite grann det jag var inne på i min sista bild. Det vill säga, hela regeringsfrågan kan mycket väl komma att bli aktuell väldigt, väldigt snart. Och det är klart att vi har beredskap för detta nu. Och det finns ett antal olika scenarier som jag inte tänker konkretisera just nu. Det jag däremot kan säga i anslutning till detta är ju... Det finns en anledning till att vi inte direkt bara svarar så här. Socialdemokraterna vill såklart att vi ska säga så här. Ni ska få fortsätta regera. Ni ska slippa göra det med Vänsterpartiet. Och vi lovar att vi ska fortsätta lägga 4 enskilda budgetar i Sveriges riksdag så att vi aldrig kommer att slå er. Det är det besked som Socialdemokraterna vill ha. Det beskedet vill inte vi ge dem. Utan vi vill påpeka att är det som så att man väljer att avsluta samarbetet med Vänsterpartiet, vilket ju i grunden vore bra för Sverige, för det är klart det är ett politiskt parti som står väldigt långt bort ifrån oss. Men då lär man lite ödmjukt påpeka för Socialdemokraterna att då är alltså de 4 allianspartierna större än Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Det vill säga, den första veckan tror jag många borgerliga väljare skulle känna så här. Vad bra att Vänsterpartiet är borta. Kanske blir lite bättre med bara SMP. För i och för sig skulle kunna bli en del dåligt där också. Nästa vecka, då kommer borgerliga väljare fråga så här. Men ni har ju alltså fler riksdagsledamöter än vad Socialdemokraterna och Miljöpartiet har. Varför röstar ni inte bara på er budget gemensamt och tar regeringsmakten? Den frågan tror jag skulle bli väldigt stor. Jag tror det skulle bli ett starkt tryck, kan jag säga, på oss att göra det. Och det är därför vi gärna liksom håller fast lite bångstyrigt i detta att påpeka att det är alltså inte givet att Socialdemokraterna bara ska kunna fortsätta regera och att vi tyst ska acceptera detta. Utan då blir hela regeringsfrågan också aktuell. Och där finns det ju ett antal olika scenarier som vi såklart håller öppet för. Då så, nu tror jag att vi helt enkelt faktiskt ska passa på att tacka dig, Thomas. Att sluta lite förväg är alltid ett bra sätt att skicka med en bra känsla in i matsalen, tror jag. Men vi vill passa på att skicka, inte bara tacka dig, utan också överlämna en liten present. Så tack för att du kom hit. Och som du också kan smaska på under helgen. För att, jag vet inte om det blir något fredagsmys igår, men lördagsmyset står vi för helt enkelt. Tack så mycket!